Då så, varsågod Viktor och Oskar. Tack så mycket. Jo, det här föredraget fick titeln Medeltiden i nytt ljus och den kommer att handla om ett experiment med prototyputveckling för projektionsteknik i en av ruinerna i Visby, Helgeandsruin. Och bakgrunden till det här arbetet, det har varit ett generellt arbete med att ta fram en god praxis för immersiva upplevelser som också finns tillgänglig på Riksantikvarieämbetets hemsida. Om man går in under för museer och sen publikt arbete så ligger den där tillsammans med en del andra praxisar och informationsmaterial. Och syftet med det här, det har ju varit att bidra till en ökad beställar- och utförarkompetens för museer och institutioner inom området immersiva upplevelser. Och det är ju ett väldigt brett område. Arbetet med praxisen har skett både genom fallstudier och också den här egna prototyputvecklingen. Och att vi valde att göra den egna prototypen och det egna experimentet kring projektionsteknik, det beror ju på att det är så många andra som arbetar med VR och AR och det sker ju också mycket forskning inom området, vilket vi inte minst har fått se på den här träffen. Syftet med experimentet, det har ju varit att praktiskt undersöka projektionsteknikens möjligheter och begränsningar för att sen kunna förmedla det här ut till museerna. Och vad vi har tittat på här, det är ju framför allt projektionsteknikens möjligheter att kunna ge liv åt en plats och platsens berättelser. Och också göra det i miljö. Sen så har ju också syftet varit att ta fram en slutprodukt som är fritt tillgänglig och som kan användas och återanvändas i nya sammanhang. Att det inte enbart blir en prototyp som sedan aldrig mer används, utan att det här verkligen har så pass mycket verklighetsförankring att det blir användbart. Vi har därför utvecklat den här prototypen i nära samarbete med Gotlands museum för att ha en förankring och dialog där för att det här verkligen ska bli meningsfullt för målgruppen. Vad kan då projektionstekniken ge? Jo, den kan ge ett extra lager av information som inte kräver några installationer. Det krävs heller inga skärmar. Man är helt obunden av devices, oavsett om de sitter på skallen eller man håller dem i handen eller det är en skärm på väggen. Utan här ser man både sig själv och sina kompisar och guiden och verkligheten plus det som projiceras. Det här är ju ett utvecklingsbart hjälpmedel, minst för guider, för att kunna visualisera det osynliga. Till exempel som på det här fotot, kalkmålningar som inte längre finns på de här kala väggarna. Det kan också handla om inre konstruktion, det kan vara olika typer av tekniska processer, det kan vara kartor, ritningar, foton, rekonstruktioner av olika slag. Sen är det också enkelt att komma igång med projektionsteknik. Man kan helt enkelt hyra utrustning om man själv har projektor eller flera. Och det här kan man ju göra hur stort eller litet man vill, ja, men man behöver inte göra en komplett ljusshow och fylla upp ett helt rum, utan det kanske räcker med en enkel projicerad som en förstärkning till en guides berättelser. Eller att man kan göra som man kan se på fotot, att vi har både en projicerad guide och en projicerad bild av en kalkmålning. Projektionsteknik är ju också väldigt suggestiva upplevelser. Det är någonting med det här med färg och ljus och rörelser. Så det är också till stor del ett kreativt medium. Man kan jobba med väldigt konstnärliga, estetiskt tilltalande visualiseringar. Det är också lätt att göra flexibla samspel mellan plats, bild, film, ljus, musik, berättande. Det är lätt att modifiera, anpassa, utöka, förändra. Man kan också få de här projicerade bilderna att följa arkitekturen, pelare, valv och annat.
Valet då på plats att testa produktionstekniken föll på Helgeands ruin i Visby. Alla vet ju att det finns ruiner i Visby. Men det är ganska få som kan visualisera, som inte har kunskaper om medeltida arkitektur, hur ruinerna såg ut innan de blev ruiner. Jag har själv jobbat som guide och jag vet ju från egna guidningar att besökare kan mer eller mindre tro att ruinerna byggdes som ruiner på medeltiden, att ja, de aldrig haft varken tak eller glas i fönstren. Så att det kändes ju som ett väldigt aktuellt område också, i och med att ja, men ruinerna är en del i världsarkitektur. Det är en väldigt ikonisk part utav, en väldigt ikonisk del utav skärvet. Så att syftet blev då att visualisera ruinens historia från det att den ursprungliga kyrkan byggdes på 1200-talet. 1226 omnämns den i skrift för första gången, fram till dess att den blev ruin, eller åtminstone började bli ruin i samband med att den förstördes i en brand år 1511. Det var också en stor del av norra Visby brann upp. Och centrum i den här upplevelsen, det är ju just samspelet mellan mänskligt berättande och digitala förstärkningar. Så här ser det ut inne i ruinen. Helgeands ruin, eller Sankt Jakobs kyrka som den hette medan det var en fungerande kyrka, har en väldigt speciell arkitektur. I den västra delen av ruinen finns en oktagon, åttkantig del av byggnaden. Det är någonting helt unikt både på Gotland och i Sverige. Man får gå ner på kontinenten för att hitta någonting liknande. Jag tror att det är Karl den Stores palatskyrka i Aachen som är den närmaste. Och ytterst så ska den här konstruktionen gå tillbaka till gravkyrkan i Jerusalem. Hemvändande pilgrimer och korsfarare som har fört med sig tanken på en åttkantig helig byggnad. Oktagonen är fortfarande taktäckt, så det gör att det är ganska tacksamt att visa projiceringar i och med att ruinen är ganska mörk. Det sitter ett hål i taket, golvet. Den är alltså byggd i två våningar, så det fanns en VIP-avdelning, en trappa upp, så då kunde man höra ljudet från mässan nedvåningen upp till övervåningen. Men man behöver ju inte vara begränsad av att visa projektionsupplevelser på en mörk plats, utan man kan också välja att visa de här upplevelserna under en tid på dygnet och året då det verkligen är mörkt, så att mörkret och natten blir en del av själva upplevelsen. Så här ser de trapporna ut som förbinder den övre och den nedre våningen. Och så här ser den taklösa övervåningen ut. Vi byggde upp den här upplevelsen av flera olika block som kan användas både tillsammans och vart och ett för sig. Och det var ju också med tanke på en så stor framtida användbarhet och flexibilitet som möjligt. En projicerad guide som står och berättar om kyrkan innan den blev ruin tillsammans med en animerad 3D-modell av den rekonstruerade kyrkan som snurrar runt så man kan se den i alla vinklar. Det fanns modeller av kyrkan på Gotlands museum, fysiska sådana. Byggda någon gång på 70-talet och det var inne att bygga just typen av modeller. Till vänster, man ser den här med tornet på flera tak. Den är den tidiga kyrkan från 1200-talet. Och den som ligger lite längre bort i bild, det är då den senmedeltida kyrkan. De här modellerna har tidigare stått framme i museets utställning, men de är nu i ett magasin och samlar damm. Och det ska de ju inte göra. Så då bestämde vi oss för att göra digitala modeller av de fysiska modellerna med hjälp av fotogrammetri. Egentligen ingen komplicerad process, men tidskrävande. Så då fick museets fotograf fota de här modellerna ur alla med ungefär 50% överlappning. Och så använde vi programvaran Reality Capture för att
snickra ihop alla de här fotorna till en 3D-modell. Och då innebär det att då har vi en digital 3D-modell av kyrkan som sen kan användas på andra sätt än i just den här upplevelsen. Man kan ju stoppa in den i en 3D-modell, hela det medeltida Visby och ja, återanvända i andra sammanhang. Och genom att också publicera de här modellerna öppet på Sketchfab och andra plattformar så gör man ju det möjligt även för andra att kunna jobba vidare. Så här ser modellen ut och då står in en människa för att få lite skalanvisning att man ser storleken på den riktiga kyrkan. Så här ser modellen ut när den roterar. Se om jag kan snurra på den. Där satt kontrollen. Så att det här är ju fullt tillräcklig realism för att visualisera ruinen innan den blev ruin. Som jag nämnde tidigare så är projektionsteknik ett bra medium för att visa osynliga konstruktioner och saknade delar. Och i Helgeandsruin finns det fragment av hypokauststenar. Där har alltså funnits ett uppvärmningssystem där de här stenarna har uppgått, att man har fått ingått, att man har fått upp varm luft genom hålen. Nu blir det där väldigt svårt att förklara bara rakt av, så därför har vi lagt in en animerad film i upplevelsen som visar hela konstruktionen med en ugn och sen ett kanalsystem under golvet där varmluften kommer upp genom hålen som täcks av kopparlock. Sen om man ser på bilden så är det den här falsen som är runt hålet, det är ett vattenlås just för att förhindra att rökgaser kommer upp tillsammans med luften om man öppnar locken för tidigt. Jag kan ta och visa hur det ser ut, där animationen ser ut. Vi har ju också använt oss av foton av medeltida konst från andra kyrkor där det är bevarat. Helgeandsruin är ju ganska avskalad. Det finns ju varken puts eller kalkmålningar eller glasmålningar eller någonting sånt kvar. Däremot så har vi ju ett 100-tal andra kyrkor på Gotland där sånt är bevarat. Och just medeltidens konst lämpar sig väldigt bra för projektionsmediet. Det är mycket färg, det är mycket rörelse, det är ganska dramatiska framställningar. Men kalkmålningarna är ju avsedda att ses i halvdålig belysning på långt håll och man ska direkt kunna se vad det är som händer. Överhuvudtaget känns det här med projektionsteknik lite medeltida. Att, ja, men även på medeltiden jobbade man ju med projektionsteknik genom laterna magica, speglar, linser, just för att få ljus och färgeffekter. Och man jobbade ju också med dramatiserade mässor, överhuvudtaget väldigt mycket teater på medeltiden, liturgisk teater och också mera folkliga mysterie- och mirakelspel. På fotot till vänster så kan man se en animerad demon som kommer att slå sönder väggen i samband med att den projicerade guiden berättar om vad som hände när kyrkan förföll. Och till höger så kan man se ett bildspel med glasmålningar från gotländska medeltida kyrkor som ger i alla fall en liten inblick i all den färgprakt som en gång fanns. Och just det här ljusspelet när solljuset kommer in genom färgen och spelar över golvet. Man kan också se en bit upp på väggen. Rosettfönstret som ursprungligen satt i Helgeandsruin är ju borta sedan länge idag. Men där har jag utgått från korfönstret, övre delen av korfönstret i Klinte kyrka och använt
motiven därifrån för en rekonstruktion. Oskar kommer sen att berätta mer i samband med tekniken om hur vi rent praktiskt har gjort ljuslådan som sitter i fönstret. Sen när det gäller animation, jag tänkte också visa en animation utav kejsar Henriks själavägning från Vamlingbo kyrka på Gotland. Ett klassiskt motiv i medeltida konst. Kejsar Henrik är en historiskt belagd person, tysk-romersk kejsare, namnet Henrik den andre. När den här själavägningen utspelar sig, det är år 1024, det är den 13 juli och kejsaren ligger på sin dödsbädd. Hans liv har väl inte nu varit riktigt helt helgonlikt och vågen står där och tippar mellan himmel och helvete. Det är ärkeängeln Mikael som håller i vågen, syndarna ligger i ena vågskålen. En massa små jävlar sitter och lassar på ännu mer synder medans ytterligare två små röda jävlar står och försöker att peta upp och göra kejsarens skål med synder, med hans goda gärningar ännu lättare. Men då får kejsaren en väldigt kreativ idé så där på sitt yttersta. Han bestämmer sig för att donera en kalk av guld till det närbelägna Laurentius-klostret. Och därmed så frälser han sin själ till evigheten. Så då kan man också se hur den helige Laurentius själv kommer in från höger och lägger ner guldkalken i rätt vågskål. Det är lite Monty Python-tematik här. De som inte gillar det här. Ja, just. Nej, men så kan man jobba. Och just de här medeltida målningarna, de är ju väldigt lämpade just för att leka med och göra den här typen av dramatisering. Sen är det också viktigt att involvera guiderna i det här, för att ja, men guiderna och guider och pedagoger ju konsten att berätta. De känner sin publik, de känner platsens historia. Så det har ju varit från dag ett att vi har samarbetat med guiderna, och det är också de som uppträder som animerade guider. Här har vi bland annat en cisterciensernunna nunna från Solberga kloster som dyker upp som en vålnad i trappan och börjar berätta om sin tid och sitt liv och också om hur hypokausten fungerar. Jag kan väl nämna det att vi pratade tidigt om att blanda fysiska guider med de virtuella guiderna och ha interaktion däremellan också, men vi landade väl i helt virtuella guider på grund av att det skulle visas så många gånger i rad. Lite sådär. Jo, och den 24/6 då visar vi upplevelsen för första gången inför publik, och det var ju särskilt inbjudna deltagare från Gotlands museum, Statens fastighetsverk, Visby stift, Region Gotland, Gotlands guideförening, Go Gotland och sånt här från Riksantikvarieämbetet. Mottagandet var positivt, inte minst från Gotlands guideförening där det var många medlemmar som kom med egna idéer om vad de skulle kunna göra med projektionerna i sina guidningar. Sen i lördags på visningsdagen den 3/10 så visade vi upplevelsen för allmänheten. Så mellan klockan 12 och 22 så visades upplevelsen var 20:e minut. Och så där var mottagandet positivt. Jag tror det måste ha varit närmare 300 besökare som besökte ruinen under dagen och kvällen. Vi hade också en enkät på plats för att ja, men se hur den här upplevelsen helt enkelt fungerar inför en allmän publik. Och det kan man väl konstatera att den projektionsupplevelsen den fyllde både bokstavligen och bildligen ett tomrum. Här är en del utdrag från enkäten. Det var väldigt kul och så här borde det vara oftare. Många pratade om att det var en kul upplevelse, kul och kreativt.
intressant och utbildande, hade kunnat stanna längre, lätt att leva sig in, spännande och modernt, kunde ha varit längre, fantastiskt bra. Också hoppas på mera sånt i ruinerna, varför har vi inte gjort detta tidigare? Sen kom det också förslag på förbättringar, vi kanske skulle ha också en levande guide som kan svara på frågorna. Också ja, att man helt enkelt borde kunna visa mer av det här i ruinerna, så att det känns ju väldigt positivt inför framtiden. Jag tänkte också tekniken. Ja, nu ska vi se om jag kan ta över den PowerPointen här då. Så ska vi se, där, just det. Jo, jag tänkte inte gå igenom detalj utan svepa i lite svepande grad så där. Och sen om ni är intresserade av detaljer så kan vi tillgängliggöra presentationen om ni vill se mer. Så. Men i och med att vi gjorde det här testet så valde vi den sämsta perioden någonsin som man kunde välja under det året. Det var veckan efter midsommar. Det var extremt ljust många timmar på dygnet. Så vi var tvungna att mörklägga alla ljusöppningar. Och det räcker med att det är väldigt liten ljusöppning för att det ska förstöra upplevelsen rejält. Så. Vi konstruerade ramar av trä som kläddes med olika typer av tyg för att blockera inkommande ljuset. Vi jobbade också helt med reversibla lösningar eftersom det är en ruin som man får inte skada den. Så att allting fästes upp med olika spännsystem och liknande. Över det här hålet i taket, och det satte vi upp ett litet sånt här pop-up-tält som man har i motorcykelsammanhang typ. Som var väldigt smidigt och passade där. Här kan ni se på vänstra sidan över den här stora öppningen till gården där det inte längre finns något tak som var koret, som jag förstått det tidigare. Där hängde vi ner ett väldigt stort svart moltontyg. Här kan man se på vänstra bilden plan 2 med det här tältet. Och innanför det här tältet så dolde vi också all styrteknik som användes. Och vi använde då det här eftermonterade järnräcket för att lägga utrustningen på så att vi kunde sänka ner den här huvudprojektorn utan att montera fast den på något annat sätt. Här ser ni till exempel hur vi har spänt emot försiktigt mot stenarna för att inte skada. Och likadant med projektorer som fästes på pelare och högtalare och belysning på samma sätt. Sen gjordes det då det var ju 3 stycken rosettfönster. Och det huvudsakliga, det stora fönstret konstruerade vi en ljuslåda. Ni kan se här. Med hjälp av 7 stycken såna här runda LED-paneler som kunde varieras i ljusstyrka och stängas av eller på var för sig. Framför dem så satte vi de här motiven som Victor har tagit fram och printade på akrylplexiglas med en planprinter så att det lyste igenom som en glaseffekt. Och även den spändes fast med klämmande beslag. Vi gjorde ett första test med den utrustning vi hade själv. Vi skulle se hur långt vi kom. Och det gjorde vi i december förra året, tror jag. Den här bilden därifrån. Då tänkte jag, men det här kanske kan funka ändå. Sen gjorde jag ett nytt test på våren och insåg att det var helt omöjligt. Så att vi behövde kraftigare projektorer till ändamålet där. Så vi hyrde in en rejält kraftig projektor från Stockholm. Och sen kompletterade vi med de mindre projektorerna vi hade. Så att de funkade på andra platser i lokalen men inte till den huvudprojektionen. Så. Sen använde vi en speciell mjukvara som heter Watchout för att synkronisera alla de här projektorerna. Och höj och ljudet och ljusstyrning och liknande sånt där. Då. Jag kan visa en ritning på den första versionen av teknikinstallationen sett uppifrån då. Då skulle vi ha 2 projektorer som projicerade på den stora väggen. Det blev istället bara en, det räckte alldeles utmärkt. Sen hade vi då 4 stycken högtalare där en på varje pelare riktat inåt. För tanken var att publiken står
här i mitten av under den här öppningen i taket. Och en sen kompletterade vi inför andra visningen också med en extra högtalare i trappen här där det projicerades en nunna. Och genom att då styra riktningen på ljudet så styrde vi besökarnas fokus. Så att när vi skulle projicera på den här på den övre väggen som man ser här då, den gröna projektionen, då hade vi ljudet från en av högtalarna där som gjorde att publiken vände sig dit. Det var även så att vi använde en sån här moving head strålkastare som förflyttade en ljussägla mellan scenerna för att ytterligare accentuera vart man skulle titta. Det var lärdomar vi drog från första projektionen. Vi kompletterade också inför andra visningen här med en bildskärm utanför ruinen som är lite information om vad det var och med en nedräkning till nästa visning, för det är oftast något som man i museisammanhang man kan bli frustrerad, man går in i en blackbox eller liknande och så vet man inte vart man är någonstans, det är bara mitt i någonting, man vet inte hur långt det är, man vet inte när det börjar om eller så. Och där fanns det en instruktion, det var en röd tavla som blev grön sen när man kunde gå in i ruinen. Vi valde att göra det här med så gott som helt interna resurser som vi har haft sedan tidigare, teknik och personal. Förutom då även museipersonalen, då, två personer från museet var som deltog. Om vi skulle ha hyrt det och skulle ha visat det i 6 dagar så skulle det ha kostat 304 000 enligt den offerten vi fick från ett företag för just för tekniken, för projektioner, ljus och ljud. Och då, det inkluderar inte det här och sett fönstret eller mörkläggningskostnaden eller så. Museet har lagt 80 timmar på det här och jag har väl inte riktigt satt någon spes på vad vi har lagt internt, Victor. Nej. Det var då företaget Spree gjorde de här animationerna och där du kan se vad det kostade. Och jag kan nämna att i de här 80 timmarna då ingår inte arbetet med fotogrammetri utav modellerna, och det är ju avsiktligt att jag inte har tagit upp det i och med att det är ju personal som inte har haft rutin inom området som har suttit och experimenterat. Jag tänkte innan vi slutar ska jag visa en variant hur man kan, där vi har faktiskt återanvänt materialet, en demo. Och om du slutar skärmdela nu, Victor, så kan vi hoppa tillbaka till den här bilden sen kanske. Så ska vi se. Tack. Och jag använder ett verktyg som heter 3D Vista Virtual Tour Pro för att skapa en virtuell rundtur. Välkommen till Helgeandsruin och troligen till Sankt Jakobs kyrka. För vi tror att det var så den hette när den byggdes på 1200-talet. Den är byggd i en väldigt speciell form och arkitektur. Säg här, kyrkan är byggd som en oktagon i 2 våningar. Stadsmuren vid Solberga kloster, cisterciensnunnor, de flyttade då in i staden och tog sin boning i Sankt Jakobs kyrka. Välkommen till Sankt Jakobi och Solberga nunnornas klosterkyrka. Det blev svårt för oss att verka i vårt gamla kloster utanför murarna. Men varför kallar vi nu kyrkan för Helgeand när det är Sankt Jakob? Men hur såg du då ut i den här kyrkan på medeltiden? Ja, vi kan ju gå till landsbygdskyrkorna runt om på Gotland. Kanske hade även den här kyrkan vackert måleri på kalkväggarna. Avbildades kanske Sankt Jakob? Den figur som faktiskt har gett sitt namn. Programmet heter 3D Vista Virtual Tour Pro. Och det som är den stora fördelen med är att man behöver inte vara en tekniker för att använda det egentligen. Du behöver inte kunna programmera. Man tar in 360-bilder eller
virtuella miljöer och lägger till funktioner. Du kan lägga upp textskyltar eller ljud eller rörlig bild eller liknande. I den senaste versionen har de också lagt till att du kan ha en guide som guidar runt, ungefär som i Zoom då här, bara att det är inbyggt i verktyget. Funkar även detta med VR-headset? Verktyget funkar med VR-headset. VR-headset är olika, Oculus Go, Oculus Quest och även HTC Vive och Oculus, den gamla varianten. Man kan ju säga att en fördel med den här typen av projektionslösningar är att det blir en kollektiv upplevelse. Du kan utväxla blickar med den du är där med och liknande jämförelse med att ta på sig ett VR-headset som blir väldigt isolerande lätt. Ja, det blir just det att det är lättare att uppleva tillsammans. Man kan ju också gå runt i upplevelsen och just det där att man är inte avgränsad av en skärm eller av någon digital teknik, utan man ser ju både den medeltida ruinen och projektionerna. Och det materialet vi visar i sig är ju inte immersivt i den meningen att det är omslutande så, utan det är kombinationen av det fysiska rummet och materialet som gör den immersiva upplevelsen kan man säga det. Så det är inte speciellt avancerat tekniskt, det är liksom filmer och sånt som visas där. Det är mer hybridform. Ja, precis. Jo, jag tror att det här är ju också en viktig del av god praxis för immersiva upplevelser och välja rätt teknik för rätt tillämpning. Att som museum kanske man ska fråga sig, men vad är det vi vill visa? Vad är tanken med det här? Men i det här fallet Helge And, visst man hade kunnat gjort en VR-upplevelse, men det hade varit en annan typ av upplevelse i ett annat syfte.